Och jag vänder mig till dagens stridsskrapare som har kommit hela vägen ifrån Haparanda. Välkommen! Tackar, tackar. Hur är läget i Haparanda? Ja, det var snöigt när jag for iväg. Ja, man misstänkte nästan det. Ja. 20 cm snö när vi åkte iväg på morgonen. Har du varit ute och skidor eller? Ja, menar lite, sånt, eller? Lite skoter. Skoter. Ja, det är det som gäller. Ja, vart åker du då, då? Nej, vi kör lite runt. Vart det finns mjuk snö. Kul! Ja. Lite. Mm. Då ska du få ta en lott. Har du bestämt dig för vilka, vad du börjar med? Vi börjar med beloppet. Beloppet. Mm. Ja. Då ska vi se hur mycket det blir till Tony Kumpla. Det blir spännande. Okej. Okay. Det börjar bra. Med friidrotterna snälliga. Du håller ju på att pyssla mycket. Ja, vi har en friidrottshall i Haparanda som byggdes 86. Ah, så den är ganska, jag har gått om plats och sådär. Det är gott om plats. Det är lite tjusigt till och med kanske. Ja, det är fint. Ja, 2 på 15. Ja. Så ligger en hundring där, det kan man ju glädjas åt. Och där det kan ju vara lämpligt. Ja, blev du glad när du tog lotten? Ja, man blev ju mest förvånad tror jag. Förvånad? Att det var någon krummelur kring vinsten. Vad är det här tänkte du? 2 på 10. Ja. Och 2 på 100. Det brukar ju avgöras på sista som av den här. Det brukar ju vara det. 30 där. Ja, nu ska vi se vad som händer. En dubbelsiffra. Nej! 100 000! Jag svimmar! Vad roligt! Ja, okej. Okay. Nej, men du är garanterat 12 miljoner. Det sitter bra. Så roligt! Ska vi se, ser de frun har svimmat där ute? Nej, hon står där. Ja, typ. Nästan i alla fall. Ja, vad roligt. Mm. Ja, du får gå ut och smälta det här lite då, så får vi se om... Jag får göra du det. Har ju chans på 30 millar alltså. Ja. Det skulle sitta bra. Men 12 kommer man ganska långt på. Det blir bra. Ja, så här ser den första lotten ut. 100 000 i månaden för Tony från Haparanda. Frun Åsa darrar i kulisserna här nu. För nu är det dags, Tony. Hur många år blir det? Ja, det blir vinst oavsett. Du, 12 miljoner, det har ni liksom i plånboken just nu. Ja, ja, precis. Det är ofattbart. Har du drömt om det? Liksom, att ja, drömt har man ju. Ja. Det har man ju. Och hur overkligt känns det just nu? Ja, man förstår inte. Det var ju som när man skrapade lotten, så det är samma sak där. Ja, jag ska inte hålla dig på halster. Varsågod att ta en lott. Du har chans på upp till 30 miljoner om du slår till på en 25 där, 25 år. Vi se. Nu håller vi andan. Amen. Om det blir 10 år så blir det fram till pensionen i alla fall. Så. Det är bra. Ja, du kan. Absolut. Det blir en hård övergång där från en hundring i månaden till liksom pensionen. Den får vi inte så mycket längre. Nej, än nej, så är det ju. 2025 där. Kanske man får börja jobba med friidrott på heltid då. Ja. Är det din stora livsperson? Ja, jo, precis. Det har hållit på i 30 år. Då. Vilken är din gren som du ideellt, själv? Ja, jag har egentligen allting. Jag har på andra så. Mm. Små ställen så måste man kunna allt. Nu kan vi inte småprata längre. Nu laddar vi precis där. Ja, jo. Okej, det är 2 på 10, va? Ja. Mm. Sen är det spridda skruvar. 2 på 15. 2 på 20, 2 på 20. Det är spännande, ja, det va? Är 10 år. 12 miljoner. Men det är ju fantastiskt. Jag måste få kramas. Nej, först kom frun här också. Åsa, grattis. Tack, tack. Ah, vad roligt. Du och vi kramas. Ha så roligt. Hoppas att ni får ett bra nytt liv här nu då, med lite tillskott i kassan och hälsa barnen också. Ja. Och för er som inte kan få nog av Åsa där så är hon med 7:30 hos mig här på kanalen nästa vecka, fick jag just reda på. Det går bra nu kan man säga. Ja. Ja.